y vengan, ¿no? Och jag ska på Pierre socialkontoret i framtiden. Eller leva i skogen. Ska vi göra det? Jag är här på våras gamla skol. Jag jobbar med vården. De sitter inlåsta på avdelningar. Inlåsta. Det finns inga pengar för dem. Ingen besöker dem. Ingen politiker har varit där. Jag tycker att om man vill vara politiker, då ska man gå först och jobba med vården. Sopa gatorna för helvete! Jag har levat så länge, jag har sett så mycket. Jag trodde att Sverige är bästa land i världen. När jag kom till Sverige för 25 år sedan, då har jag träffat heliga, fantastiska människor. Alla skrattade på gatorna. Jag har sett glada ansikten. Idag, folk går så här, så, med böjda ryggar. Ska de piska och mera? Ska vi oroa oss mera? Hur mycket man kan oroa sig? Jag oroar mig inte längre. Jag vill protestera. Och även min döda kropp, gamla ska sitta inlåsta. Även min döda kropp, mina arbetskompisar, ska slita sina ryggar. För en politikers skull som vill skona sig. Jag kommer på Försäkringskassan. Visa civil olydnad. Hjälp folket och inte politiker. Jobbade på Arbetsförmedlingen. Hjälp den här lilla människan. Och inte ska du gynna politiker. Ska du gynna dem? För vadå? Vad de har gjort för oss. Vad de har gjort för oss. Vilken framtid vi har. Pensionärer. Barn. Barnbarn. Ska vi ha sån värld där barn svälter på jorden? När de svärdar krig, de jävlarna. Bara att tjäna sina snabba cash. Nu räcker det. Organisera er så mycket som möjligt på Facebook och på internet. Tack gode Gud att ni har internet.